learningphrases.com. Tilaathan YouTube-kanavani. Paista kananmuna. Och stek ett ägg. Och stek ett ägg. Och stek ett ägg. Ilmaista mielipide jostakin. Och si en mening om något. Och si en mening om något. Och si en mening om något. Vähentää työttömyyttä. Och reducera arbetslösheten. Och reducera arbetslösheten. Och reducera arbetslösheten. Opiskella koko yö. Och studera hela natten. Och studera hela natten. Och studera hela natten. Heitä kivi. Och kasta en sten. Och kasta en sten. Och kasta en sten. Odottaa jotakin. Och se framöver. Och se framöver. Och se framöver. Rikkoa lakia. Och bryta en lov. Och bryta en lov. Och bryta en lov. Vastaan ottaa Nobelin palkinto. Och motta Nobelsprisen. Och motta Nobelsprisen. Och motta Nobelsprisen. Pelastaa henki. Och rädda ett liv. Och rädda ett liv. Och rädda ett liv. Inspiroida muita. Och inspirera andra. Och inspirera andra. Och inspirera andra. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. Och ställa en president för riksrätt. Och ställa en president för riksrätt. Och ställa en president för riksrätt. Oikeuttaa jotakin. Och rättfärdiggöra något. Och rättfärdiggöra något. Och rättfärdiggöra något. Keskustella aiheesta. Och diskutera ett tema. Och diskutera ett tema. Och diskutera ett tema. Johtaa tiimiä. Och leda team. Och leda team. Och leda team. Tulla asian ajajaksi. Och bli advokat.
Och bli advokat. Och bli advokat. Kuolla nuorena. Och dö ung. Och dö ung. Och dö ung. Uskoa Jumalaan. Och tro på Gud. Och tro på Gud. Och tro på Gud. Kutsua joku juhliin. Och invitera någon på en fest. Och invitera någon på en fest. Och invitera någon på en fest. Vetää puoleensa huomiota. Och väcka uppsikt. Och väcka uppsikt. Och väcka uppsikt. Tarttua mahdollisuuteen. Och gripa en möjlighet. Och gripa en möjlighet. Och gripa en möjlighet. Hyökätä jonkun kimppuun. Och angripa någon. Och angripa någon. Och angripa någon. Tuntea häpeää. Och skamma sig. Och skamma sig. Och skamma sig. Myöntää laina. Och invilga ett lån. Och invilga ett lån. Och invilga ett lån. Keittää riisiä. Och koka ris. Och koka ris. Och koka ris. Valita vaihtoehto. Och välja ett alternativ. Och välja ett alternativ. Och välja ett alternativ. Haasta joku. Och utfordra någon. Och utfordra någon. Och utfordra någon. Kääntä dokumentti. Och översätta ett dokument. Och översätta ett dokument. Och översätta ett dokument. Myöntää virhe. Och inrömma en fel. Och inrömma en fel. Och inrömma en fel. Sulkea ovi. Och lukka dörren. Och lukka dörren. Och lukka dörren. Varasta timantti. Och stjäla en diamant. Och stjäla en diamant. Och stjäla en diamant. Skannata
passi. Och skanna passet ditt. Och skanna passet ditt. Och skanna passet ditt. Tehdä sopimus. Och ingå en kontrakt. Och ingå en kontrakt. Och ingå en kontrakt. Etsiä tiedosto. Och söka efter en fil. Och söka efter en fil. Och söka efter en fil. Menettää kontrolli. Och miste kontrollen. Och miste kontrollen. Och miste kontrollen. Kerätä postimerkkejä. Och samla på frimärker. Och samla på frimärker. Och samla på frimärker. Oppia saksaa. Och lära sig tysk. Och lära sig tysk. Och lära sig tysk. Tilata YouTube-kanava. Och abonnera på en YouTube-kanal. Och abonnera på en YouTube-kanal. Och abonnera på en YouTube-kanal. Organisoida projekti. Och organisera ett projekt. Och organisera ett projekt. Och organisera ett projekt. Polvistua. Och gå ner på knä. Och gå ner på knä. Och gå ner på knä. Taitella paperilennokki. Och laga ett papirfly. Och laga ett papirfly. Och laga ett papirfly. Suurentaa kuvaa. Och förstöra ett bilde. Och förstöra ett bilde. Och förstöra ett bilde. Takavarikoida jotakin. Och konfiskera något. Och konfiskera något. Och konfiskera något. Luoda tiedosto. Och upprätta en fil. Och upprätta en fil. Och upprätta en fil. Nauttia hetkestä. Och njuta ögonblicket. Och njuta ögonblicket. Och njuta ögonblicket. Sortaa kansaa. Och undertrycka folket. Och undertrycka folket. Och undertrycka folket.
Veloittaa maksu. Och kräva ett gebyr. Och kräva ett gebyr. Och kräva ett gebyr. Olla satuttamatta ketään. Och icke skada någon. Och icke skada någon. Och icke skada någon. Irrottaa tulppa. Och träcka ut kontakten. Och träcka ut kontakten. Och träcka ut kontakten. Hankkia tietoa. Och tillägna sig kunskaper. Och tillägna sig kunskaper. Och tillägna sig kunskaper. Lähettää viesti. Och sända en melding. Och sända en melding. Och sända en melding. Muuttaa maailmaa. Och förändra världen. Och förändra världen. Och förändra världen. Olla koskaan luovuttamatta. Och aldrig ge upp. Och aldrig ge upp. Och aldrig ge upp. Täyttää lomake. Och fylla ut ett schema. Och fylla ut ett schema. Och fylla ut ett schema. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. Och importera varor från ett annat land. Och importera varor från ett annat land. Och importera varor från ett annat land. Hyväillä jotakuta. Och kärtegna någon. Och kärtegna någon. Och kärtegna någon. Purra jotakuta. Och bita någon. Och bita någon. Och bita någon. Ajatella jotakin. Och tänka på något. Och tänka på något. Och tänka på något. Muodostaa hallitus. Och danna en regering. Och danna en regering. Och danna en regering. Kuunnella huolellisesti. Och lytte nöje. Och lytte nöje. Och lytte nöje. Kuvitella rauhanomainen maailma. Och föreställa sig fred på jord. Och föreställa sig fred på jord. Och föreställa sig fred på jord. Ihailla jotakuta.
Och begära någon. Och begära någon. Och begära någon. Leikata kynnet. Och klippa neglarna. Och klippa neglarna. Och klippa neglarna. Pettää joku. Och svikta någon. Och svikta någon. Och svikta någon. Anella armoa. Och be om nåde. Och be om nåde. Och be om nåde. Olla tietämättä mitään. Och vita ingenting. Och vita ingenting. Och vita ingenting. Vastata kysymykseen. Och svara på ett spörsmål. Och svara på ett spörsmål. Och svara på ett spörsmål. Odotta pahinta. Och förvänta det värsta. Och förvänta det värsta. Och förvänta det värsta. Selviytyä maanjäristyksestä. Och överleva ett jordskälv. Och överleva ett jordskälv. Och överleva ett jordskälv. Otta pianotunteja. Och ta pianotimmer. Och ta pianotimmer. Och ta pianotimmer. Luotta ystävään. Och stole på en vän. Och stole på en vän. Och stole på en vän. Paiskata ovi. Och smälla igen dörren. Och smälla igen dörren. Och smälla igen dörren. Osta kirja. Och köpa en bok. Och köpa en bok. Och köpa en bok. Tuoksua hyvältä. Och lukta gott. Och lukta gott. Och lukta gott. Kanta asetta. Och bära pistol. Och bära pistol. Och bära pistol. Luovutta verta. Och ge blod. Och ge blod. Och ge blod. Tehdä jollekulle palvelus. Och göra någon en tjänste. Och göra någon en tjänste. Och göra någon en tjänste. Astua sivuun.
Och gå till side. Och gå till side. Och gå till side. Sisusta oma huone. Och pussa upp rummet ditt. Och pussa upp rummet ditt. Och pussa upp rummet ditt. Reputta koe. Och stryka på en pröve. Och stryka på en pröve. Och stryka på en pröve. Seurata sydäntään. Och följa hjärtat ditt. Och följa hjärtat ditt. Och följa hjärtat ditt. Mitata verenpaine. Och måla blodtryck. Och måla blodtryck. Och måla blodtryck. Tunnista epäilty. Och identifiera den misstänkte. Och identifiera den misstänkte. Och identifiera den misstänkte. Tukea vanhempia. Och stötta föräldrarna. Och stötta föräldrarna. Och stötta föräldrarna. Saavutta tavoite. Och uppnå ett mål. Och uppnå ett mål. Och uppnå ett mål. Kärsiä masennuksesta. Och lida depression. Och lida depression. Och lida depression. Värjätä hiukseni. Och färga håret mitt. Och färga håret mitt. Och färga håret mitt. Pysyä hiljaa. Och hålla mun. Och hålla mun. Och hålla mun. Täyttää lupaus. Och uppfylla ett löfte. Och uppfylla ett löfte. Och uppfylla ett löfte. Käyttäytyä kuin lapsi. Och uppföra sig som ett barn. Och uppföra sig som ett barn. Och uppföra sig som ett barn. Juoda teetä. Och dricka te. Och dricka te. Och dricka te. Suudella sammakkoa. Och kyssa en frosk. Och kyssa en frosk. Och kyssa en frosk. Tukea ehdokasta. Och ge sin tillit till en kandidat. Och ge sin tillit till en kandidat.
och ge sin tillit till en kandidat. Pakottaa joku tekemään jotakin. Och tvinga någon till att göra något. Och tvinga någon till att göra något. Och tvinga någon till att göra något. Omista auto. Och äga en bil. Och äga en bil. Och äga en bil. Toista lause. Och genta setningen. Och genta setningen. Och genta setningen. Pitää yllä tasapainoa. Och upprätthålla balansen. Och upprätthålla balansen. Och upprätthålla balansen. Kävellä pois. Och gå sin väg. Och gå sin väg. Och gå sin väg. Taistella oikeuden puolesta. Och kämpa för rättfärdigheten. Och kämpa för rättfärdigheten. Och kämpa för rättfärdigheten. Sulattaa ruokaa. Och fördöja mat. Och fördöja mat. Och fördöja mat. Pitää tauko. Och ta en paus. Och ta en paus. Och ta en paus. Rakastua. Och bli förälskad. Och bli förälskad. Och bli förälskad. Tulla hulluksi. Och bli gal. Och bli gal. Och bli gal. Välta ongelmia. Och undgå problemer. Och undgå problemer. Och undgå problemer. Päättää tehdä jotakin. Och bestämma sig för att göra något. Och bestämma sig för att göra något. Och bestämma sig för att göra något. Olla myöhässä. Och vara sent ute. Och vara sent ute. Och vara sent ute. Laskea voittomarginaali. Och beräkna förtjänstemarginen. Och beräkna förtjänstemarginen. Och beräkna förtjänstemarginen. Ennustaa tulevaisuus.
Och förutsi framtiden. Och förutsi framtiden. Och förutsi framtiden. Tavata sana. Och stava ett ord. Och stava ett ord. Och stava ett ord. Valita vaihtoehto. Och välja ett alternativ. Och välja ett alternativ. Och välja ett alternativ. Anta neuvo. Och ge ett råd. Och ge ett råd. Och ge ett råd. Kaiva kuoppa maahan. Och grava ett hull i backen. Och grava ett hull i backen. Och grava ett hull i backen. Koputta ovelle. Och banka på dörren. Och banka på dörren. Och banka på dörren. Ladata kappale. Och lasta ned en sång. Och lasta ned en sång. Och lasta ned en sång. Satuloida hevonen. Och lägga sal på en häst. Och lägga sal på en häst. Och lägga sal på en häst. Muutta Parisiin. Och flytta till Paris. Och flytta till Paris. Och flytta till Paris. Alkaa ymmärtää. Och börja att förstå. Och börja att förstå. Och börja att förstå. Kertoa vale. Och lyve. Och lyve. Och lyve. Anta jollekulle anteeksi. Och tillge någon. Och tillge någon. Och tillge någon. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. Och samarbeta med politiet. Och samarbeta med politiet. Och samarbeta med politiet. Saattaa joku lentokentälle. Och följa någon till flygplatsen. Och följa någon till flygplatsen. Och följa någon till flygplatsen. Matkusta ulkomaille. Och resa till utlandet. Och resa till utlandet. Och resa till utlandet. Erehtyä luulemaan jotakuta
joksikin toiseksi. Å forveksle noen med en annen. Å forveksle noen med en annen. Å forveksle noen med en annen. Suojella todistajaa. Å beskytte et vitne. Å beskytte et vitne. Å beskytte et vitne. Korjata auto. Å reparere en bil. Å reparere en bil. Å reparere en bil. Olla jollekulle kateellinen jostakin. Å misunne noen for noe. Å misunne noen for noe. Å misunne noen for noe. Vastusta kiusausta. Å motstå fristelser. Å motstå fristelser. Å motstå fristelser. Vetä tarjous takaisin. Å trekke tilbake et tilbud. Å trekke tilbake et tilbud. Å trekke tilbake et tilbud. Maalata oma kuva. Å male et selvportrett. Å male et selvportrett. Å male et selvportrett. Unohta salasana. Å glemme passordet. Å glemme passordet. Å glemme passordet. Olla satuttamatta ketään. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Luvata auttaa. Å love å hjelpe. Å love å hjelpe. Å love å hjelpe. Riidellä opettajan kanssa. Å krangle med læreren. Å krangle med læreren. Å krangle med læreren. Imitoida jotakuta. Å etterligne noen. Å etterligne noen. Å etterligne noen. Olla riippuvainen jostakin. Å være avhengig av noe. Å være avhengig av noe. Å være avhengig av noe. Käyttää puhelinta. Å bruke en telefon. Å bruke en telefon. Å bruke en telefon. Lukea kirje. Å lese et brev. Å lese et brev. Å lese et brev.
uudelleen rakentaa kaupunki. Och gjenoppbygge byen. Och gjenoppbygge byen. Och gjenoppbygge byen. Tarjota kuppi kahvia. Och tillby någon en kopp kaffe. Och tillby någon en kopp kaffe. Och tillby någon en kopp kaffe. Esiintyä televisiossa. Och komma på TV. Och komma på TV. Och komma på TV. Haudata joku. Och begrava någon. Och begrava någon. Och begrava någon. Kuivata pyykit. Och torka kläder. Och torka kläder. Och torka kläder. Nolata joku. Och ydmyka någon. Och ydmyka någon. Och ydmyka någon. Suunnitella häät. Och planlägga ett bröllop. Och planlägga ett bröllop. Och planlägga ett bröllop. Tulosta kirja. Och skriva ut en bok. Och skriva ut en bok. Och skriva ut en bok. Järjestää tapaaminen. Och avtala ett möte. Och avtala ett möte. Och avtala ett möte. Päästä maaliin. Och nå målet. Och nå målet. Och nå målet. Hallita maata. Och styra ett land. Och styra ett land. Och styra ett land. Kiirehtiä tuomitsemaan. Och vara snar till att döma. Och vara snar till att döma. Och vara snar till att döma. Anta ääni. Och stämma. Och stämma. Och stämma. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. Och överbevisa någon om att göra något. Och överbevisa någon om att göra något. Och överbevisa någon om att göra något. Laula laulu. Och sjunga en sång. Och sjunga en sång. Och sjunga en sång.
takavarikoida laittomia tuliaseita og beslaglegge ulovlige skytevåpen. Og beslaglegge ulovlige skytevåpen. Og beslaglegge ulovlige skytevåpen. Kouluttaa itseään. Og utvikle kunnskapene sine. Og utvikle kunnskapene sine. Og utvikle kunnskapene sine. Syöttää eläintä. Og mate et dyr. Og mate et dyr. Og mate et dyr. Julkistaa uusi tuote. Og kunngjøre et nytt produkt. Og kunngjøre et nytt produkt. Og kunngjøre et nytt produkt. Tyydyttää asiakastarve. Og dekke et kundebehov. Og dekke et kundebehov. Og dekke et kundebehov. Harjoitella päivittäin. Og øve daglig. Og øve daglig. Og øve daglig. Tavata kasvokkain. Og møte noen ansikt til ansikt. Og møte noen ansikt til ansikt. Og møte noen ansikt til ansikt. Sytyttää kynttilä. Og tenne et lys. Og tenne et lys. Og tenne et lys. Tarjota kannustin. Og gi et insentiv. Og gi et insentiv. Og gi et insentiv. Hakata joku. Og banke opp noen. Og banke opp noen. Og banke opp noen. Ratkaista ongelma. Og løse problemet. Og løse problemet. Og løse problemet. Kastella kasveja. Og vanne planter. Og vanne planter. Og vanne planter. Tutkia maailmaa. Og utforske verden. Og utforske verden. Og utforske verden. Kerätä painoa. Og legge på seg. Og legge på seg. Og legge på seg. Päästä läpi kokeesta. Og bestå en eksamen.
och bestå en examen. Och bestå en examen. Hakea työtä. Och söka på en jobb. Och söka på en jobb. Och söka på en jobb. Loukata jotakuta. Och förnärma någon. Och förnärma någon. Och förnärma någon. Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Ihailla jotakuta. Å beundre noen. Å beundre noen. Å beundre noen. Mennä naimisiin naisen kanssa. Å gifte seg med en kvinne. Och gifte sig med en kvinna. Och gifte sig med en kvinna. Tavoitella päämäärää. Och arbeta mot ett mål. Och arbeta mot ett mål. Och arbeta mot ett mål. Syöda omena. Och spisa ett äpple. Och spisa ett äpple. Och spisa ett äpple. Puhua jostakin. Och snacka om något. Och snacka om något. Och snacka om något. Maksa omaisuuden. Och kosta en formue. Och kosta en formue. Och kosta en formue. Kohdata joitain haasteita. Och möta någon utfordringar. Och möta någon utfordringar. Och möta någon utfordringar. Julista sota. Och erklära krig. Och erklära krig. Och erklära krig. Katsoa elokuva. Och se en film. Och se en film. Och se en film. Kätellä. Och handhilsa. Och handhilsa. Och handhilsa. Tyhjentää lasi. Och tömma ett glas. Och tömma ett glas. Och tömma ett glas.
Perustaa yritys. Och stifta ett sällskap. Och stifta ett sällskap. Och stifta ett sällskap. Olla käännekohta. Och nå ett vändpunkt. Och nå ett vändpunkt. Och nå ett vändpunkt. Auttaa jotakuta. Och hjälpa någon. Och hjälpa någon. Och hjälpa någon. Ottaa taxi. Och huka tak i en drosje. Och huka tak i en drosje. Och huka tak i en drosje. Ennusta säte. Och förutsi väret. Och förutsi väret. Och förutsi väret. Pyydystää perhonen. Och fange en sommerfugl. Och fange en sommerfugl. Och fange en sommerfugl. Puhutella yleisöä. Och snacka till ett publikum. Och snacka till ett publikum. Och snacka till ett publikum. Poista tiedosto tai kansio. Och slette en fil eller mappe. Och slette en fil eller mappe. Och slette en fil eller mappe. Voittaa vaalit. Och vinna valget. Och vinna valget. Och vinna valget. Hallita maailmaa. Och ha världsherredöme. Och ha världsherredöme. Och ha världsherredöme. Avata ikkuna. Och öppna vinduet. Och öppna vinduet. Och öppna vinduet. Rakentaa silta. Och bygga en bro. Och bygga en bro. Och bygga en bro. Liittyä poliittiseen puolueeseen. Och bli med i ett politiskt parti. Och bli med i ett politiskt parti. Och bli med i ett politiskt parti. Sisältää gluteenia. Och innehåller gluten. Och innehåller gluten. Och innehåller gluten. Laskea kymmeneen. Och tälla till 10. Och tälla till 10.
Och telle till 10. Lentää kuuhun. Och fly till månen. Och fly till månen. Och fly till månen. Kirjoittaa sähköposti. Och skriva en e-post. Och skriva en e-post. Och skriva en e-post. Tappa kärpänen. Och dräpa en flue. Och dräpa en flue. Och dräpa en flue. Hyväksyä kutsu. Och acceptera en invitation. Och acceptera en invitation. Och acceptera en invitation. Kuvailla henkilö. Och beskriva en person. Och beskriva en person. Och beskriva en person. Käyttäytyä kuin aikuinen. Och uppföra sig som en vuxen. Och uppföra sig som en vuxen. Och uppföra sig som en vuxen. Tilata pizza. Och beställa en pizza. Och beställa en pizza. Och beställa en pizza. Tanssia jonkun kanssa. Och dansa med någon. Och dansa med någon. Och dansa med någon. Rukoilla Jumalaa. Och be till Gud. Och be till Gud. Och be till Gud. Kiirehtiä. Och skynda sig. Och skynda sig. Och skynda sig. Myöntää syyllisyytensä. Och erklära sig skyldig. Och erklära sig skyldig. Och erklära sig skyldig. Hota mikrofonin. Och skrika in i mikrofonen. Och skrika in i mikrofonen. Och skrika in i mikrofonen. Kysyä kysymys. Och ställa ett spörsmål. Och ställa ett spörsmål. Och ställa ett spörsmål. Sulkea joku pois ryhmästä. Och exkludera någon från en gruppe. Och exkludera någon från en gruppe. Och exkludera någon från en gruppe. Saada toinen tilaisuus. Och få en ny chans.
Och få en ny chanse. Och få en ny chanse. Kuulua ryhmään. Och tillhöra en grupp. Och tillhöra en grupp. Och tillhöra en grupp. Käynnistää tietokone. Och slå på datamaskinen. Och slå på datamaskinen. Och slå på datamaskinen. Karkottaa pahat henget. Och driva ut onda ånder. Och driva ut onda ånder. Och driva ut onda ånder. Pidättää rikollinen. Och arrestera en kriminell. Och arrestera en kriminell. Och arrestera en kriminell. Tehdä kysely. Och genomföra en undersökelse. Och genomföra en undersökelse. Och genomföra en undersökelse. Toivottaa joku tervetulleeksi. Och önska någon välkommen. Och önska någon välkommen. Och önska någon välkommen. Harjata hampaat. Och pussa tänder. Och pussa tänder. Och pussa tänder. Asua Berliinissä. Och bo i Berlin. Och bo i Berlin. Och bo i Berlin. Aiheuttaa ongelmia. Och skapa trubbel. Och skapa trubbel. Och skapa trubbel. Sallia jonkun tehdä jotakin. Och la någon göra något. Och la någon göra något. Och la någon göra något. Tuhota jotakin. Och ödelägga något. Och ödelägga något. Och ödelägga något. Selittää vitsi. Och förklara en vits. Och förklara en vits. Och förklara en vits. Nousta lentokoneeseen. Och gå ombord i ett fly. Och gå ombord i ett fly. Och gå ombord i ett fly. Noudattaa lakia. Och följa loven. Och följa loven. Och följa loven. Lopetta tupakointi. Och sluta röka. Och sluta röka.
och sluta röka. Johtaa orkesteria. Och dirigera ett orkester. Och dirigera ett orkester. Och dirigera ett orkester. Ymmärtää mentaliteettia. Och förstå mentaliteten. Och förstå mentaliteten. Och förstå mentaliteten. Kunnioittaa muita uskontoja. Och respektera andra religioner. Och respektera andra religioner. Och respektera andra religioner. Luopua väkivallasta. Och fördöma våld. Och fördöma våld. Och fördöma våld. Piileskellä metsässä. Och gömma sig i skogen. Och gömma sig i skogen. Och gömma sig i skogen. Nukahtaa. Och sovna. Och sovna. Och sovna. Kasvattaa itseluottamusta. Och bygga självtillit. Och bygga självtillit. Och bygga självtillit. Löytää totuus. Och uppdaga sanningen. Och uppdaga sanningen. Och uppdaga sanningen. Lainata rahaa. Och låna ut pengar. Och låna ut pengar. Och låna ut pengar. Pitää kädestä. Och hålla händer. Och hålla händer. Och hålla händer. Palata kotiin. Och komma hem. Och komma hem. Och komma hem. Nostaa painoja. Och lyfta vikter. Och lyfta vikter. Och lyfta vikter. Ryöstää pankki. Och rana en bank. Och rana en bank. Och rana en bank. Halata ystävää. Och klämma en vän. Och klämma en vän. Och klämma en vän. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Och vara enig med någon. Och vara enig med någon. Och vara enig med någon. Tunnustaa rikos.
och tillstå en förbrytelse. Och tillstå en förbrytelse. Och tillstå en förbrytelse. Juosta maraton. Och löpa maraton. Och löpa maraton. Och löpa maraton. Kopioida tiedosto. Och kopiera en fil. Och kopiera en fil. Och kopiera en fil. Moninkertaista vaivan näkö. Och öka insatsen. Och öka insatsen. Och öka insatsen. Soitta ambulanssi. Och ringa efter en ambulans. Och ringa efter en ambulans. Och ringa efter en ambulans. Saada joku pois tolaltaan. Och irritera någon. Och irritera någon. Och irritera någon. Lisätä hieman sokeria. Och tillsätta lite socker. Och tillsätta lite socker. Och tillsätta lite socker. Työskennellä tehtaassa. Och jobba på en fabrik. Och jobba på en fabrik. Och jobba på en fabrik. Myyrä tuote. Och sälja ett produkt. Och sälja ett produkt. Och sälja ett produkt. Pyytää joltakulta jotakin anteeksi. Och be någon om ursäkt för något. Och be någon om ursäkt för något. Och be någon om ursäkt för något. Arvata henkilön ikä. Och gjette en persons ålder. Och gjette en persons ålder. Och gjette en persons ålder. Siivota kylpyhuone. Och rengöra badet. Och rengöra badet. Och rengöra badet. Olla jättämättä ketään jälkeen. Och efterlata ingen. Och efterlata ingen. Och efterlata ingen. Keittää kananmunia. Och koka ägg. Och koka ägg. Och koka ägg. Pitää salaisuus. Och hålla en hemlighet. Och hålla en hemlighet.
och hålla en hemlighet. Kivetä puuhun. Och klättra i ett träd. Och klättra i ett träd. Och klättra i ett träd. Ikävöjda jotakuta. Och savna någon. Och savna någon. Och savna någon. Kantaa vastuu riskistä. Och påta sig risiko. Och påta sig risiko. Och påta sig risiko. Johtaa yritystä. Och leda ett sällskap. Och leda ett sällskap. Och leda ett sällskap. Lähestyä koiraa. Och tillnärma sig en hund. Och tillnärma sig en hund. Och tillnärma sig en hund. Lypsää lehmä. Och mjölka en ku. Och mjölka en ku. Och mjölka en ku. Kärsiä päänsärystä. Och ha hodepine. Och ha hodepine. Och ha hodepine. Upotta vene. Och sänka en båt. Och sänka en båt. Och sänka en båt. Lenkittää koira. Och gå tur med hunden. Och gå tur med hunden. Och gå tur med hunden. Piirtää kuva. Och tegna ett bilde. Och tegna ett bilde. Och tegna ett bilde. Siirtää tiedosto. Och överföra en fil. Och överföra en fil. Och överföra en fil. Anta jollekulle applådit. Och applådera någon. Och applådera någon. Och applådera någon. Löytää vastaus kysymykseen. Och finna ett svar på spörsmålet. Och finna ett svar på spörsmålet. Och finna ett svar på spörsmålet. Juhlia syntymäpäivää. Och fira en bursdag. Och fira en bursdag. Och fira en bursdag. Evätä pyyntö. Och avslå en förespörsel. Och avslå en förespörsel. Och avslå en förespörsel. Tulla maaliin ensimmäisenä.
Å være førstemann. Å være førstemann. Å være førstemann. Tervehtiä uutta naapuria. Å hilse på en ny nabo. Å hilse på en ny nabo. Å hilse på en ny nabo. Huutaa nimi. Å rope et navn. Å rope et navn. Å rope et navn. Suorittaa tehtävä loppuun 7. päivässä. Å fullføre en oppgave på 7 dager. Å fullføre en oppgave på 7 dager. Å fullføre en oppgave på 7 dager. Pelata sääntöjen mukaan. Å følge reglene. Å følge reglene. Å følge reglene. Tehdä päätös. Å bestemme seg. Å bestemme seg. Å bestemme seg. Ansaita rahaa. Å tjene penger. Å tjene penger. Å tjene penger. Puhua kieltä. Å snakke et språk. Å snakke et språk. Å snakke et språk. Pysyä elossa. Å holde seg i live. Å holde seg i live. Å holde seg i live. Kouluttaa työntekijä. Å lære opp en ansatt. Å lære opp en ansatt. Å lære opp en ansatt. Koskettaa hänen ihoaan. Å berøre hunden hennes. Å berøre hunden hennes. Å berøre hunden hennes. Opettaa saksaa. Å lære folk tysk. Å lære folk tysk. Å lære folk tysk. Osallistua kokoukseen. Å delta på et møte. Å delta på et møte. Å delta på et møte. Kuolla koronavirukseen. Å dø av koronavirus. Å dø av koronavirus. Å dø av koronavirus. Laittaa musiikki tauolle. Å sette musikken på pause.
och sätta musiken på pause. Och sätta musiken på pause. Haista pahalle. Och lukte vondt. Och lukte vondt. Och lukte vondt. Tuhlata rahaa. Och kasta bort pengar. Och kasta bort pengar. Och kasta bort pengar. Jaka huone. Och dela ett rum. Och dela ett rum. Och dela ett rum. Rauhoittaa alue. Och skapa fred i en religion. Och skapa fred i en religion. Och skapa fred i en religion. Saastuttaa ilmaa. Och förorensa luften. Och förorensa luften. Och förorensa luften. Jakaa kakkupaloiksi. Och dela en kake i bitar. Och dela en kake i bitar. Och dela en kake i bitar. Pitää silmälaseja. Och bruka briller. Och bruka briller. Och bruka briller. Vapauttaa panttivanki. Och frigöra ett gissel. Och frigöra ett gissel. Och frigöra ett gissel. Pyöräillä. Och cykla. Och cykla. Och cykla. Pukeutua kuin prinsessa. Och klä sig som en prinsessa. Och klä sig som en prinsessa. Och klä sig som en prinsessa. Jättää viesti huomioimatta. Och ignorera en melding. Och ignorera en melding. Och ignorera en melding. Itkeä kuin lapsi. Och gråta som ett barn. Och gråta som ett barn. Och gråta som ett barn. Ajaa autoa. Och köra bil. Och köra bil. Och köra bil. Ylittää katu. Och kryssa vägen. Och kryssa vägen. Och kryssa vägen. Olla välittämättä
seurauksista. Och ignorera konsekvenserna. Och ignorera konsekvenserna. Och ignorera konsekvenserna. learningphrases.com Tilaathan YouTube-kanavani.